Gott folk, välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Idag så ska jag göra en lite annorlunda video. Jag ska nämligen visa hur jag redigerar och klipper mina videos som jag gör. Alltså typ alla typ Pokémon-videos som jag gör. Och sen typ testa videosna och det typ när jag testar glassar och lite annat. Så det ska bli kul att få testa det. För jag tycker själv det, eller visa det. För jag tycker själv att det är väldigt roligt att kolla hur andra redigerar och det. Men tyvärr så redigerar jag ju på iPaden för jag har ingen dator att redigera på. Eller jag har en dator men jag vet inte hur man gör det på datorn. Så därför redigerar jag på iPaden. Men det blir faktiskt riktigt bra ändå. I det programmet som jag använder. Och det programmet som jag använder också, det är helt gratis också. Så det går att ladda ner från... Ja, om man har iPhone eller iPad så går det att ladda ner från App Store. För jag vet inte om det programmet finns på Android. Eller det borde det nog finnas. Men jag är inte säker eftersom jag inte har Android. Jag har ju Apple. Men jag tänkte ta och visa nu då. Så vi kör igång. Okej, jag använder då ett redigeringsprogram som heter iMovie. Och det är helt gratis. Så det går att ladda ner från både iPad och mobil, alltså App Store då. Men jag visar då hur jag vet det gör. Man trycker där på film. Och sen kan man välja trailer också. Och här har vi alla de här inspelningarna som jag vet gjort nu. Och det här är vet du, den vlogg som jag redan har spelat in som finns på kanalen. Men jag ska visa då hur jag lägger upp dem så det blir en video. Då trycker man på den först. Och sen den. Och sen den tar man. Tar med sen där. Och så sen den. Och den ska med. Och den ska också med. Och den. Och den också. Den med. Och den också. Och så den. Och så är alla de med. Då trycker man på skapa film. Så då är det en video här då. Och sen kan man, efter det, trycker man på klar. Så då är det en video här då som jag vet har gjort då. Men nu ska jag visa en annan sak hur man vet du, kan göra lite också. Om man vill lägga till vet du, skärmen som jag när jag vet spela in Pokémon Go. Så spelar jag in mobilskärmen. Då gör man så här om man går in här på videos. Och så trycker man på där. Så väljer man vilket man vill ha här och då tar vi den. Då trycker vi där. Och sen på den där den saken längst till höger trycker man där. Så kommer den upp här då. Så kan man göra så här, man trycker där. Och så kan man förstora det. Vänta. Kan man inte? Så. Så gör man. Trevlig Pokédexa. Och så kan man, vet du det, klippa till här lite också. Så vi kan trycka på dela upp. Och så sen så här. Så nu är de här videoserna med i en annan del. Så de är inte med i samma klipp. Fast de är med i samma video. Så här kommer vi till en ny del då. Så det är ungefär så man gör. Och sen kan man också lägga till musik som man har. Eller som redan finns inlagt. Då trycker man, om man väljer någonting här bara, typ det här. Så har man musik här då, eller nu hörs det kanske inte. Men det är så man gör. Så det är ungefär så jag redigerar mina videor. Men gott folk, det var allt för den här korta lilla videon. Så jag hoppas ni gillar den. Och vill ni se mer sånt här så får ni gärna skriva det nere i kommentarerna.
Och sen om ni vill prenumerera på kanalen så går det jättebra att göra det. Och sen lämna gärna en tumme upp också. Och sen kommentera någonting. Så ses vi helt enkelt i nästa video, gott folk. Ha det bra. Hej då.